Men fuck. Man ser att vissa ligger jäkligt bra till och det ser jävligt bra ut. Titta bara på Joakims pizza, den ser gudomligt fräsch och jättetrevlig ut. Allt jag försöker göra är bara få upp någonting, få fram någonting. Så blir det liksom bara skitsamma, bara jag får upp den på spaden och in i ugnen så sätter den sig, så är det i alla fall någonting att presentera. Nej, vem fan har tagit min ugn? Allvarligt. Jag har inte gjort någonting. Har du? Här är det en som är på som är... Här har jag en som är ledig. Pizzan måste in, så enkelt är det. Och av liksom ren panik bara in i en annan ugn. Ah, fucking jävla piss alltså. Någon har tagit min ugn. Ja, jag tog din ugn för någon hade släppt min. Ja, men vad i helvete? Ut med. Om 5 minuter ska pizzan stå på bänken, presenterad på en tallrik. Någons pizza åker ut för ni har fan tagit min ung jävel. Nu liksom, det är på mina premisser. Fan är det? Där. Damma in den i rätt ugn nästa gång. Ja, någon tog ju min. Ja, men då kan du för fan inte ta min. Nej, men då får du skitsa. Fan, sätta alla andra i skit. Ja, mitt fel kanske. Det blir bra. Fan, inte sant. Alltså, helvete. Det jag hoppas han åker ut.